Vad gör du om tio år? Då jobbar jag fortfarande som artist hoppas jag. Och är ute och sjunger för ännu mer folk än vad jag gjort tidigare. Släpper bra låtar. Nu har jag redan samarbetat med honom men jag skulle väldigt, väldigt, väldigt gärna vilja samarbeta mer med honom och spela in musik ihop. Och det är ju med vår mellovinnare John Lundvik. Han är så snäll och god och eh, duktig. Eh, och jag tycker att våra röster passar bra ihop, så det hade varit så kul att eh, göra något ihop. Kanske vara med i Melodifestivalen ihop framöver, det hade ju varit en dröm.